Då var det dags att prova lite öl. Jag skulle hålla en ölprovning här för några veckor sedan hos med några släktingar. Bara så här i all enkelhet. Och tänkte att jag hittar på något roligt. Jag vet att Tempel är ett kul gäng. De gör suröl. Jag förstår mig inte på suröl, men vad fan, det måste provas. Och på något vis någon gång kanske i livet jag förstår mig på det. Tempel har gjort den som heter Perdition. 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 Och så sen så står det att det är en Sour Raspberry Stout. Ja, ursäkta, jag har inga glasögon på mig, men jag kan läsa lite igen i alla fall. Kisa med en ögat. Fått kritik för det här, ja. Vi tar det för andra gången idag. Det är alltså Raspberry Stout. En stout som är sur. Och då måste man ju prova det. Mm. Vi ställer under den där så. Och så får vi väl se vad en Raspberry Stout är. Det ser ut som en stout. Det låter som en stout. Det ser ut som en stout. Det skummar som en stout. Då får vi väl se vart man landar då. Raspberry stout. Hallon. Vatten, kornmalt, humle och jäst. Hallon. Får någon hallon i det här? Ja, lite. Ja, men vad är det? Alltså det här är... Nu blir jag så här förvirrad. En stout i min värld, det är någonting stort och tjockt och mörkt och kletigt. Och choklad och kaffe. Och någonting annat man blandar i. Kan köra hallon i det. Det funkar alldeles utmärkt. Och det börjar som ett suröl. Med sin syrlighet och det här. Det drar till längst bak i halsen på en och svalget. Hallonen är inte speciellt utpräglad i den här smaken. Och så sen så kommer det, precis när man tror att ja, nu är det klart. Ja, då kommer det en liten stoutkänning längst bak här. Jaha. Alltså det här är... Det här är någonting annorlunda. Jag tycker att det är läge att ni går och köper en sån här. Har ni möjlighet att hitta? Jag har beställt den här. Finns på beställningssortimentet. Den var inte speciellt dyr. Det är alltså en raspberry stout. En sour raspberry stout. Jag har inte fått fingret på det här än. Och jag kommer nog aldrig få det. Men jag kommer fortsätta prova. Och det här är precis vad det är. Det är en hallon. Finns där. Det är surt. Jajamän. Och så finns det en liten sväng med stout i slutet. Det är det enda jag kan säga. Jag kan inte avgöra om det är bra kvalitet eller inte. Men jag tror att de här grabbarna är duktiga. Jag tror att de här är till och med väldigt duktiga. Så att, tycker ni om suröl? Och hitta någonting från Tempel, från Uppsala. Prova! Det är skitkul.